شجاعة 46 دراغ كران نه دراغ كامس لاغ بيجر 800 كيلوغرام فرميك بيجر لاغت افتر ات ها بانتات بورد 10% av vikten, okej? Okay? Ja, jajamensan. Så hela 100% är 800 kilogram. Då kan vi börja där. Och 100% är 800. 10% om vi dividerar det med 10, dividerar med 10, så har vi 10% är 80. Så 80 kilogram. Det vill säga 800, så tar jag med 80, så får vi 720 kilogram. Okej? Okay? Det var svaret redan, så vi fick redan. Det finns ett annat naturligtvis för er, så 100% motsvarar 800 kilogram. 1% motsvarar, om vi dividerar det med 100, dividerar med 100, så får vi 8. Den stryker vi, 8 kilogram. Så 10% är 8 kilogram, multiplicerar med 10, multiplicerar, inte minus. Då har vi 80 kilogram. Och det är exakt samma som vi har gjort här. Så tar man 80 från 800. Eller som vi har gjort här, om vi har delen, är lika med, det här är andelen. Hela är 800. Andelen är 10%, så 10 av 100. Så har vi 8000 av 100. Då tar vi, strikar vi de två nollorna, så har vi 80 kilogram. Och exakt samma också som vi har gjort här. Att vi subtraherar 80 från 800. Så har de bara 800, 720 kvar.